6248 f av x, jeg skriver det, er like med 2000 multiplisert med 1,8 opphøyt til x, og den andre, g av x, er like med 5000 multiplisert med 0,3 opphøyt til x. Sant eller falsk motivere. Grafen til f av x, hvor x-aksen i punkten 2000 nå. Falsk. Ja. Därför att det skulle, det här skulle vara svaret 0, 2000. Det är tyvärr då. Det, därför att när x är 0, då har vi 2000 här. Okej? Okay. Mm. När y är 0, jag hoppas att ni har förstått nu att en exponentiell funktion, den aldrig nåddar 0, x är 0. Den går särskilt så. Eller en sensor. Den går nära 0 men aldrig nuddar 0. Så A är falsk. Värdet på g av x minskar med 30% när x ökar med 1. Det är också falsk. Varför det? Därför att 0,3 är en förändringsfaktor. Så har vi 0,7. Den minskar med 70% istället. Inte 30%.